Sådär, då sitter jag med Annette från Surahammar. Mm. Och vi är hemma i din lägenhet då, som det händes lite spökerier i. Mm, det går i intervaller. Ja. Gör det. Och nu har det varit ganska påtagligt, så det var perfekt att du skrev. Ja, vad är det som händer här då? Det är också väldigt olika och beroende på vilket rum. Mm. Det som är värst är ju rummet som ligger här intill. Det var lite sovrum eller gästrum? Ja, det är det nu. Det var ju, min dotter hade ju det rummet. Mm. Men hon har flyttat hemifrån nu då, så att där upplever jag att det är värst. Mm. Och sen hon har ju också sett saker. Mm. Och ifrågasatt liksom, när hon var mindre, att mamma, ser du inte den här lilla flickan som svävar in i ditt rum till exempel? Ja, det är mycket sånt där. Ja. Men det är inte bott där hela tiden? När hon var liten, bodde hon här då? Eller var det på något sätt? Ja, jag har bott här i 10 år. Ja, okay, hon blir 21 år. Ja, så hon har vuxit upp nästa år? Ja. Ja. Men det har ju spökat var vi än har bott. Alltså det har varit grova grejer. Ja. så att det händer väldigt mycket. Men vad är det de har sett i det rummet? Här inne så är det en hög gestalt som är mörk. Mm. Och som känns väldigt argsint, liksom, ungefär som att vad gör vi här inne. En manlig, ja. Ganska högt, liksom lång. Mm. Och det är ju även, jag har själv legat där inne. Mm. Jag tänkte, det här måste jag testa själv. Ja. Så ligger du i sängen, så är det någon som kryper bakom dig liksom, och puttar dig, precis som att maka på dig. Jaha, okej. Ja, och det är verkligen att man känner att flytta. Ja, oj, ja. Och sen är det är väldigt tungt överlag. Mm. Min svägerska sa det också nu i påskas när hon var här. Då var vi ju ganska många från början. Men sen när det varit lite, när folk började åka hem, då sa hon det liksom. Men gud, nu är det tungt här. Och min bror då, som är skeptisk, han tror ju, alltså han förnekar ju allt. Ja, men han blir ju larmar sig. Det brukar vara. Ja. Men till och med han gick och öppnade fönstret. Ja, han gjorde det. Mm. Oj, ja. Så det ska bli spännande verkligen att se vad Joakim känner här. Ja, han sitter ju i bilen. Alltså. Ja. Nej, inte bilen. Han gick ju med då. Men alltså, ja, det ska bli så spännande att se så att man inte liksom bara... Jag tror inte det. För att jag som sagt, vart jag än har varit så har det varit väldigt mycket... Ja. Kan vara jag som drar till mig också. Ja, Joakim nämnde ju att han tror att du drar med dig. Ja. Men om vi går tillbaka, då är det din dotters rum. Där är en mörk person, en trolig man. Ja. Och om vi går till köket då, är det något som händer där? Här är det ju saker som diskon till exempel, finns inte en pinal. Mm. Och så hör man liksom att typ en kaffekopp verkligen åker ner i diskon. Fast det är ingenting där? Nej, det finns ingenting där. Så det är energiminne då? Ja, eller vad det heter då. Mm. Ibland har man haft reklam på bänken där borta. Ja. Som har suttit med ryggen mot, och så har man hört liksom en pappersbibba som åker i golvet. Ja. Och så tittar man, men den ligger inte där på golvet, den ligger kvar. Ja, men du hör ljudet. Så att jag hör ljudet, alltså. Ja, häftigt. Saker som försvinner, kommer fram på konstiga sätt. Ja. Har du några exempel? Ja, mitt bankkort till exempel, det försvann hela tiden. Ja. Och det kunde ligga sen, liksom, matta där inne som jag hade förut. Alltså då kunde liksom halva sen sticka ut från den. Vad brukar du ha det annars? I väska eller plånbok liksom. Ja, så att det är liksom... Det är ingen logik. Nej, det är inte verkligen någon logik. Alltså det är... Och... Så försök mycket ljud. Mycket ljud. Ja. Där är det. Ja. Sen är det ju... portalen till... Eller portal, men alltså öppningen mellan hall och vardagsrum. Mm. Där är det många som säger, men gud, här är det ju någon som står. Ja.
Och det ja. Känner du också det eller? Ja, ibland, alltså ibland ja. Känner jag ju verkligen att usch, vad är det här? Ja. Och nu har det varit mycket det här att jag har mitt sovrumsdörren stängt ofta. Mm. För jag vill ha kallt, så jag tänker där ja. Så att det verkligen är iskallt när jag går in. Mm. Men på kvällarna när jag går in så är det som att någon går före liksom, och tar i handtaget. För det är ett speciellt ljud, ett gnissel eller vad man ska säga. Ja. Så att på senaste tid då har jag faktiskt sovit med öppen dörr. För jag känner bara, nej, jag stänger inte in mig här. Jaha, med någonting. Okay. Alltså det känns som att någon följer med mig in. Ja. Och då vill jag inte stänga ens en gång. Ja, okay. Så att där inne kan det också säkert kännas någonting. Ja, men du har ingen sån, du har inte sett någonting där inne eller? Nej, jag har inte sett. Nej. Jag kan se några skuggor så här snabbt bara. Men jag känner mer än vad jag ser. Ja. Men skuggorna är utifrån hallen då? Eller? Ja. Så i hallen har aktivt stråk? Ja. Och det går också till vardagsrummet? Mm. Och den i vardagsrummet står den och tittar på när den sitter i soffan? Ja. Och mitt barnbarn som liksom sitter, alltså, eller sitter jag inte då, när hon var 3 veckor till och med så låg hon liksom och stirrade på tavlan som hänger ovanför soffan. Ja. Och hunden brukar ju också vrålstirra just på den tavlan, så om det är någonting där också. Är det något med tavlan eller någonting framför? Jag vet inte. Ja. Alltså, vad är det för tavla? Den kommer från min mormor och morfar. Jaha. Den granne till de som målade den. Ja. Och just den var jag jätterädd om att liksom få att pröva då. Så är det någonting med tavlan? Ja, garanterat runt. Om det är tavlan eller om det är just... Ja. Väggen bakom. Ja, någonting. Mm. Men runt där är det väldigt mycket. Toaletten är något som händer där? Duschdraperiet låter ibland som att någon liksom... Men det är svårt att veta om det rör sig. Liksom. Det kanske är ljud där också, eller? Ja, det är ljud. Ja, ni har inte märkt att det har rört sig? Eller? Nej, jag har inte tittat. Men man hör liksom att de här öglorna liksom... Att de glider. I hallen är det något mer som har... Det är skuggor där kanske? Ja, det är skuggor i hallen och det blir den här tunga energin. Ja. Man känner att man vill rena ofta. Man vill, och det känns som att det hjälper i 10 minuter, sen är det tillbaka. Ja, det är rökelse då? Så här, salvia. Ja. Palo Santo och sånt där. Mm. Sen kan det vara väldigt mycket klädkammar, ganska tunga energier också. Ja, det är någonting där inne också. Ja. Så frågan är liksom om det är området eller om det är liksom, för det är verkligen liksom över hela lägenheten är det tungt. Hur gamla är de här husen då som du bor i? 56 tror jag. 56, ja, det är några år. 56 tror jag. Du vet om någon har dött här? Eller, det vet man kanske inte. Jag vet att här har det varit sjukdom. Mycket sjukdom. Och likadant lägenheten under. Så att det har varit väldigt mycket sjukdom och mycket sådana saker. Det vet jag att det har varit. Har du hört någon ljud? Någonting, alltså, steg eller sådana grejer? Ja, att det knäpper. Ja, knäpper som här. Ja, att det liksom smäller mer. Känns man lukt? Ja, men det är mer förknippat liksom, jag tror att jag känner av de nära släktingarna. Okay. Det är inte de här som jag hade när jag bodde i Köping, då luktade det verkligen ruttet. Ja, just det. Mm. Men inte så mycket lukter, men jag hör ju ibland att någon kan vara liksom röstera om. Ja. Men då är det ju oftast på natten man liksom vaknar till och man är i dvala. Att man stökar till? Ja, eller liksom pula lite här i köket. Ja, alltså. Eller liksom... Aha, ja, lite mer så. Mm. Och då är jag ju helt själv, så att det finns ju inte på kartan. Kommer och går att man känner obehag? Och så. Ja, det går alltså... I vågor. Är det några klockslag eller är det när som helst? Alltså mellan 2 och 4 okay. på natten är det väldigt aktivitet. Ja, det är så. Ja. Det är det. Den där klockan har ju betett sig med lite berättade. Ja. Nu går den ju igen. Och den står stilla igen och satt igång. Vad är det som händer? Den stannar? Den har stannat
flera gånger. Sen kan den stå still ett dygn, sen börjar den gå, sen stannar den och sen börjar den gå. Men nu har den börjat röra på sig igen. Ja, det är lite konstigt. Det är jättekonstigt. Är det batteri så borde den ju stanna helt till slut. Till slut? Ja. Alltså, men det här har hållit på sen före påskas. Jaha, ja. Eller vid påsk, la den av. Antingen är bra batterier så eller... Nej, jag tror inte. Alltså det... Nej. Så idag när jag satt här, då såg jag ju att sekundvisan... Ja, den åkte upp till 9, men sen orkade den inte, så åkte den ner. Men nu går den igen. Ja. Vardagsrummet är nog mer där, eller är det bara att någon står och tittar där? Ja, och sen att man känner av det här vid tavlan. Ja, just det, tavlan. Det är, det är ju det, att det. Och sen sa ju min dotter liksom att mamma ser runt det. Den här flickan som svävar på golvet in i ditt sovrum. För mitt sovrum ligger ju... Kan du förklara flickan då? Vad var hon sa för någonting? Ja, hon sa att hon har vit klänning, blött hår. Blött hår. Som hon har drunknat eller någonting, jag vet inte. För jag kan känna ibland också att jag får den här moderkänslan från ingenstans. Som att det är någon som söker liksom tröst eller liksom ser mig, hör mig, hjälp mig. Mm. Ja, jäklar. Så att det är nog mycket sådana energier liksom som man känner av, men som man stänger av för det blir för mycket också. Och det är därför det ska bli skönt att se vad man kan få fram. Om man, det är någonting som man kanske kan hjälpa att ta bort, om det ska vara kvar eller om det bara är minnes. Vi får se. Det blir jätteintressant. Ja. Är det något mer på rak arm så här? Annars får det komma. Jag tror det får komma vart efter, för det är svårt att bara säga, för det har varit så mycket också. Mm. Och sen är det skillnad på den här bostaden och den här bodde innan. Där var det så otroligt. Men här... kan du berätta lite kort för någon som inte vet? För det var ju något riktigt mörkt som hände i din gamla bostad. Ja, det finns ju berättat på er kanal. Ja, vi har en historia. Ja, Elin har ju berättat in det. Men där var det ju verkligen steg. Och då var det ju steg som du kände igen. Jag kunde höra att liksom, nu är min dotter på väg in till mig här. Men hon var inte ens... Jaha, det var så. Ja, likadant mitt ex också. Och vattenkranar som sattes på full. Var det då han blev riven? Så... Ja. Mitt ex. Ja, han blev... Alltså... Vi kan väl ta det då kanske, alltihop. Ja, men berätta. Ja. Jag vaknade till på natten och så hörde jag hans fotsteg. Jag tänkte, men nu har han varit uppe på toaletten eller någonting. Så jag hör, jag är nu i hallen, går in i sovrummet. Mm. Och så hör jag att i fotändan så slutar stegen. Oj. Och så känner jag bara hur en hand liksom åker upp under min rumpa. Och tummen. Då flyger jag ju. Och då ligger han och sover. Alltså han snarkar verkligen och ligger med ryggen emot mig. Så då gick vi upp. Tände överallt gjorde jag. Och jag brukar inte vara rädd på det sättet. Alltså så här. Men jag var både ledsen och det. Det var verkligen tummatch. Det var över gränsen. Så... Dagen efter så då hade ju han som klösmärken, liksom, alltså tunna klösmärken på ryggen. Nej, shit alltså. Så där var det ju ondska. Och valaskyltar som liksom trillar ner. Och sen badrumsskylt som liksom i 90 grader vänder sig. Och sen börjar snurra in i vardagsrummet. Alltså sånt där finns inte förklaringar till. Och sen att du kände ruttet. Ja, där kände man en rutten stank. Alltså verkligen det här. Du vill också säga att det kan vara demoniskt. Det kan vara demoniskt. Och det är, speldosa som gick igenom polisradio och sånt här. Liksom. Vad sa du? Speldosa. Min dotter hade en speldosa. Och vi låg och lyssnade på polisradio en kväll. Och så hör jag lite, men gud, det är ju Jasmins. Speldosa, för det var en speciell trullrat. Jag trängde igenom i polisradion och tänkte, nu var det väl någon rundgång. Ja, just det. Ja, så jag gick in, men den var helt tyst. Så det är mycket så att alltså, där var det ju verkligen mörka energier.
Men det som jag säger i Köping är en sjöbotten. Ja, det är så. Mm. Mm. Så, ja. Ja, nej. Det ska bli intressant att se eller, om Joakim kan se om det här mörka det här kvar eller om det har dragit. Mm. Jag hoppas att det borde ha dragit för det borde ha märkt. Ja, det är ju inte alls samma. Nej. Men det är ju ändå någonting som stör. Ja. Och det är ju någon energi som stör väldigt mycket som... Ja. För att få det här lugnet. Mm. Behagliga. Ja. Så... Ja, nej, vi får se. Så jag hoppas att han kände någonting som... Ja, men det kommer han göra. Jag tror han har känt grejer redan faktiskt. Ja, jag tyckte jag såg det på honom. Ja, han nämnde faktiskt någonting utifrån. Då sa han någonting i sovrummet. Redan när han stod på parkeringen. Han är grym. Ja, så ja, vi får se. Det är säkert hennes. Ja, säkert. Nej, så nu är tanken är att vi kommer tänka Joakim nu. Mm. Så får han gå runt där och se om han kan pricka in rätt. Eller om du kan tillägga någonting som vi har missat här. Han kanske får mig också liksom, ja just det, ja men det stämmer. Ja, för det är lätt för dig att glömma. Mm. Jag har ju också bott i en hemsökt lägenhet, man glömmer bort allt. Ja. Det är så mycket grejer liksom. Ja, speciellt när det är liksom till och från hela tiden någonting, så... Ja, men i det tanken så sätter vi upp lite kameror överallt och sen ser vad som händer sen. Mm. Så, ja.